Poloklänning 129. Nyheter varje vecka. På Gina Tricot. Svårt att röra dig. Voltaren T tar snabbt upp. Dess aktiva ämne tar sig till de inflammerade områdena och verkar riktad mot värken. Voltaren T lindrar smärtan. Receptfritt på apoteken. Voltaren T för liv i rörelse. Nästan alla svenskar som har provat Voltaren T är nöjda. Prova själv. Upptäck Opel Corsa Ecoflex, Sveriges nya miljöbil. Dessutom 10 000 kronor i miljöbilspremie. Discover Opel. Mer design för pengarna hos Elgiganten. En Samsung 40-tums LCD-TV för otroliga 7777. Underhållande nyheter för vardagen. Som en Fujitsu Siemens laptop i trendig design med Blu-ray-spelare för 7990. Stor formgivning. Små priser. Bring Frigoscandia är specialister på att hitta nya vägar till en säker livsmedelshantering. Han sover dåligt för han oroar sig för vattenskador i sin villa. Hon oroar sig för sin dotters jordaruntresa. Och han har en ny dyr platt-tv. Ja, våra undersökningar visar att villaägare har ovanligt mycket att oroa sig för. Därför har vi tagit fram en ny slags försäkring som täcker ovanligt mycket. Stor villahem. Ring eller gå in på if.se så får du ett riktigt bra erbjudande. Titta, det fungerar. Det har sålts mer än en halv miljon Europe-album i Sverige. Nu är de tillbaka med ett nytt album, Almost Unplugged. Köp det nu. Ja du Monica, Lanzarote skulle vara perfekt. Sen kan man gå på konsertsalen där i droppstensgrottan och sola, bada, njuta av värmen och varandra naturligtvis. Ja, var det din? Ja, det var det. Du vet, där sitter mannen där. Käka hummer och dricka champagne och gäller att fånga dagen. Carpe diem. Un poco romantico. Livet är fullt av irriterande detaljer. Se till att ditt nya kök är fritt från dem. Vad gör dig irriterad på ditt kök? Berätta för din Marbodal återförsäljare så får du rabatt på ett nytt. Hallå? Ja, visst. Mm. Hej förresten, jag tror inte vi har hälsat. Marcus, Citibank. Jaha, du. Byt inte bank. Skaffa en till. 60-talet. Vilka fantastiska låtar. Everybody loves somebody sometime. Mitt sköna 60-tal. Christer Sjögrens nya skiva med bara klassiker. That's life. That's what all the people say. Young girl, get out of my mind. What a wonderful world. Christer Sjögren, mitt sköna 60-tal. Oss på Resia. Vi håller koll på hela världen åt dig. Hey! Då vet jag precis vart ni ska åka. Vad är det här nu då? Vi duger inte längre. Jo då, men... Jag tycker om att variera maten. Och korn har många bra alternativ. Det är ju supergott! Ja, du är en idiot. Korn, färs och bitar.
Fett snål mat som är protein och fiberrik. Tyst. Hos Specsavers begränsar vi inte vårt 2-för-1-erbjudande till några få bågar. Välj vilket andra par du vill i samma prisklass, inklusive progressiva glasögon. Du borde också gå till Specsavers. Ultra Silencer Green med 33% lägre energiförbrukning och gjord av återvunnet material. Naturen kommer att tacka dig. Byter du tandborste tillräckligt ofta? Erbjudande från Pepsodent i din butik. En liten skit i köket då. TV-sida eller? TV. Redan här tycker jag en trevlig fin modell. Jag har lite bråttom nu så att jag kanske tittar på det sen. På partaj eller? Så skulle vi gå in. Jaha. Kan de slå ihop skiten då? Och sen måste jag få hjälp att koppla in det där. Mm. Upp och drunknar i fjärrkontroller och hela fan. Men det går ju att skruva ihop, herregud. Ja. Fashion since 1968. Skärholmen, the capital of shopping. Har du tänkt på alla de som gör det där lilla extra? Som alltid finns där när någon annan behöver det. Full av energi. Oavsett om det är stort eller smått. De har gett oss en värdefull insikt. Den viktigaste energi kommer från människor, inte genom en elsladd. Kanske är det det som har gjort oss till elbolaget med Sveriges mest nöjda kunder. Lika lätt som att steka ägg liksom. Va? Kan man säga med det här ITP-valet? Om jag har ju sagt det 1000 gånger, det är bara att kryssa i och skicka in. Ja, jo, jag vet, men är det, alltså, är det som vänstekt ägg då? Eller är det liksom tjoff ner i pannan, sunny side up liksom? Sunny side up. Okej, okay, det är så enkelt. Gud, det är jätteenkelt. When I wake up in the morning, feel the sun. Kan barn fixa nyttig lunch själva? Ja, om du väljer Pågen Rasker. Ett gott toastbröd med nyttigt fullkorn. Härligt att rosta. Välj bröd med hjärtat.
Det finns mycket du kan göra med dina pengar. Du kan spela med dem. Eller stoppa undan dem någonstans. Andra håller hårt i sina. Det finns till och med de som försöker trycka falska. Tjänstepensionspengar låter du Alekta ta hand om. Då växer de stadigt tills du går i pension. Dessutom har vi lägsta avgifter. Ring till alla fasta telefoner för 0 kronor i minuten dygnet runt. Till alla mobiler ringer du för bara 69 öre i minuten. Välkommen till Telia. Nya Peugeot 308 SV rymmer hela ditt liv. Drulle i vår halvförsäkring. Vara hos Trygg Hansa. Bli rätt försäkrad. Ring eller gå in på trygghansa.se. You see, to create harmony in family, you must have boxer twilling court. Then you get balance in mind and a peaceful home. Stig. Du är väder, va? Va? Nej, nej. Fisk? Nej. Lejon? Nej, jag är oxe. Jag visste det. Va? Hur visste du det? Stig är en typisk oxe. Ja, åtminstone jag är den enda i den här butiken som arbetar som en oxe. Kan du göra mig? Du är kräfta, va? Okej. Okay. Ditt horoskop säger dagen kommer innebära oväntat mycket arbete. Ja, då var rasten slut. Ulf, packa upp det här. Kolla, gåshud. När snuten kom så tog du mig för givet att det var jag som hade gjort det. Oskyldigt dömd. Det kom inte nå larm till 112. Han är dömd. End of story. Den här katten jamar inte mer ut. Premiär för Oskyldigt dömd. Onsdag klockan 9 i TV4. In the back of taxis on top of buildings in LA. Poloklänning 129. Sugar fills and changing rooms in the rain. Nyheter varje vecka. Kiss me, kiss me, kiss me. På Gina Tricot. There goes my baby. Din nybilsgaranti påverkas inte när du servar bilen på Mekonomen bilverkstad. Vi använder originaldelar med 3 års garanti. För en trygg och säker körning, byt bromsar i tid. Har du råd att inte välja Mekonomen? Ingen flyger nonstop till så många exotiska resmål som vi. Boka din drömresa idag innan platserna tar slut. Gå in på apollo.se. Vaccinera dig med Twinrix så du är skyddad mot både hepatit A och B. Love is wonderful each time you come around. Just as beautiful the moment that we found. It's a miracle, not just a love song, song. Låt dig förvandlas denna säsong. Max Factor introducerar nya Miracle Touch Liquid Illusion, vår allra första foundation som förvandlas från fast till flytande för ett perfekt resultat. Med viktlös täckning och jämn finish blir ditt bättre jag. Var vacker. Nya Miracle Touch Liquid Illusion Foundation från Max Factor. Oss på Resia. Vi håller koll på hela världen åt dig. Då vet jag precis vart ni ska åka.
Dålig andedräkt beror på illaluktande svavelgaser som uppstår i munnen. Eliminerar dessa gaser och ger säker andedräkt i 12 timmar. Prova nya SP12 Mild med en ny fräsch smak. Köp den på apoteket. Hey Frank. But this being a Clint Eastwood collection, the most powerful in the world, and it'll blow your head clean off. You gotta ask yourself a question. Do I feel lucky? Well, do you, punk? Made my day. Hey, you know you can get a Clint Eastwood DVD each Friday with espresso. Köp kök för 30 000 kronor så får du en induktionshäll och pyrolysugn för halva priset. Välkommen till Electrolux Home. Vi hjälper dig hela vägen. I talk about love, but there's a hole in my heart, an empty space in my life. Ska du till Japan i affärer? I så fall ska du tänka på att aldrig komma för sent. Very sorry. Men om du gör det, skyll på strömavbrott. This the electric power. Ta gärna med en present. And I brought a present. Men kom ihåg att omslaget är viktigare än innehållet. Swedish colors. Och skulle det hända en olycka, be om ursäkt. It was mine. Även om felet inte är ditt. Sorry. För fler sätt att kommunicera både nära och långt borta, välkommen till oss på Telenor. Vill du upptäcka hur härligt det är att känna dig säker? Upptäck en Vibe från Always. Nyhet för små urinläckage. Skydd har aldrig varit tunnare, tack vare de superabsorberande mikrokanalerna. Ett utmärkt skydd, för det märks när du känner dig säker. Prova nu, 100% nöjd eller pengarna tillbaka. Kakaohalt för att skapa Lindex i Lans. Det krävs de finaste kakaobönorna i en välkomponerad och hemlig blandning. Många timmars konsning och erfarenheten hos Linds chokladmästare. Endast då kan du avnjuta en utsökt symfoni av över 100 doft- och smaknyanser i dess tunna form. Excellence från Lind. Och liksom ha spjutspetskompetens. Ola. Jag var ju på kurs en gång, till exempel. Ola. Och, ja. Vem pratar du med? Jag ska ju löneförhandla idag. Det är din egen firma. Du kan väl bara plocka ut lite extra. Det funkar inte så. Okej. Nej, men jag märker ju det med en gång. Tyvärr. Okej, men 1 000 kronor mer i månaden åt gymkort. Gym, ja. Okej, nu känner jag att jag kan börja möta mig här. På halva vägen faktiskt. Nu börjar vi närma oss en lösning. Hej, jag heter Sofia Rågen Klint och jag leder höstens nya spännande frågetävling. I Postkodlotteriets 50-50 tävlar man i par om att vinna 55 000 kronor. Men vägen dit är lång och det gäller verkligen att känna sin partner. För här kan man nämligen ändra på varandras svar. Så allmän bildning och goda kunskaper om din medtävlande krävs i jakten på den högsta vinsten. Premiär för Postkodlotteriets 50-50, måndag 5 i 6 i TV4.